I somras åkte Benjamin Ingrosso på sin allra första sommarturné i Sverige. Den unge popstjärnan besökte olika festivaler och spelställen. Totalt besökte över 100 000 personer i publiken Ingrossos spelningar på alla håll och kanter i landet. Redan nu är det klart att 26-åringen återvänder med en ny sommarturné under 2024, vilken kommer inledas i Helsingborg på Sofiero slott den 18 juli. Men innan dess har Benjamin ett internationellt äventyr framför sig. Han är nämligen i skrivande stund ute på sin första Europaturné som inleddes i Tyskland och miljonstaden Hamburg den 1 april. Benji är just nu mitt inne i turnén, som hittills stannat till i ovan nämnda Hamburg, Amsterdam, London, Paris, Köln, München, Berlin och senast under onsdagskvällen i Köpenhamn. I den danska huvudstaden stod Ingrosso på Amadeus Bios scen med en publikkapacitet på 1400 personer. Efteråt var Ingrosso helnöjd med mottagandet. Mange tack! Lämnar Köpenhamn fortfarande med tårar i mina ögon. Ni var otroliga, skriver Benjamin i ett inlägg på Instagram där han i ett videoklipp ses kämpa med tårarna efter att ha fått stående ovationer från publiken. Det är en märkbart rörd svensk popstjärna som nu fortsätter sin turné västerut. Under fredagskvällen uppträder Ingrosso på Centrum Scene i Oslo. I nästa vecka går han i mål med Better Days Tour, med tre spelningar i Milano, Madrid respektive Helsingfors. I sommar är han dessutom en av huvudakterna på Idyllfestivalen i norska Fredrikstad, tillsammans med norske världsstjärnan Kygo. På Instagram hyllas han nu stort av fansen som sett turnén på plats i utlandet. Du var och är helt otrolig. Njut av vad som händer kring dig. Du sprider det goda vi alla behöver, skriver en av Ingrossos följare i en kommentar till inlägget efter Köpenhamnspelningen. Tack för en otrolig kväll, skriver en annan. Vilken fantastisk konsert igår kväll. Hade den bästa stunden. Hoppas se dig snart igen, skriver en tredje. Även efter spelningen i Berlin i veckan var mottagandet positivt i Ingrossos sociala medier. Tack för denna fantastiska show. Kan inte vänta med att se dig i Tyskland igen, skriver en av Ingrossos följare efter spelningen i Berlin. Mitt idol, skriver Marcus Gunnarsen, från duon Marcus Martinus som ska representera Sverige i Eurovision Song Contest senare i vår, till Benjamin.